på er och välkomna till en liten haul-video. Jag är så taggad på det här. Som ni vet, vi kommer ju flytta i början av oktober och jag längtar ju så mycket som ni kan förstå. Jag längtar verkligen till att få inreda och inreda liksom så som jag vill ha det. Jag har verkligen en vision som jag vill framföra, eller vad säger man, utföra. Jag vill verkligen liksom inreda så att det är liksom ett hem, alltså att jag känner mig så bekväm och att jag trivs så bra. För att det har varit lite problematiskt med den här lägenheten, att jag inte riktigt har trivts, just för att jag inte riktigt kunnat möblera som jag vill, just att mycket möbler är Karls gamla. Jag längtar verkligen till att få ett lite större, lite till rum, så att ja, och också inreda. Så att jag har ju då lite här och var köpt lite saker, för att jag har liksom massa som jag gärna vill ha till den nya lägenheten. Och då har jag tänkt att om då är det lika bra att jag köper det nu så att jag har dem, så att man slipper gå efter en hand på alla de här sakerna, så har man glömt bort vart de finns och så vidare. Och vad jag tänkte, det är att jag först ska visa soffan. För att den har ju vi beställt sen några veckor tillbaka, så den är på G, för att det tar ju typ 6-9 veckor tror jag det var för att den ska vara klar. Så att vi beställde den i god tid och alltså det kommer bli så bra, ni förstår inte. Så backstory till här är att jag jättegärna vill ha en beige soffa. Då hade vi varit inne på Mio mycket och kikat, och de hade en soffa som var beige som var väldigt fin som vi gillade. Problemet var med den att den kostade så mycket, alltså den går på typ 28 000, vilket är orimligt för mig. Jag skulle inte vilja liksom lägga 30 000 på en soffa. Så att vi varit lite så här, är det värt det liksom? Det var lite saker med den soffan som vi inte gillade, och sen var det saker som vi gillade. Men sen så random gick vi in på EM Home och där hittade vi våran drömsoffa. Alltså den var bara perfekt, rätt färg. Man kan till och med också så här välja vilken färg man vill ha och material så här. Men alltså det var precis den färgen jag ville ha. Den var djup och mjuk och den var stor och den var bara snygg, alltså riktigt snygg, och dessutom priset. Alltså den kostade typ, ja men 15 000 billigare. Alltså den gick på typ 13 eller 14 000, medan den på Mio gick för 28 000, så att sjukt ändå att jag hittade den och att den var så mycket snyggare än den på Mio och till och med så mycket billigare. Så jag tänker att jag slänger in en bild på den om jag inte redan har gjort det. Den är så snygg. Så den är vi så glada över. Och ja, så det var liksom det första vi köpte in. Sen så har jag en liten påse här med lite saker som jag ska visa. Men innan det så tänkte jag visa den andra stora saken som vi har köpt. Och det är ett soffbord. Jag har länge så här kikat efter inspiration och varit inne på olika hemsidor och affärer och kollat på soffbord. Men jag tyckte att det var så svårt att hitta så här, vad är det perfekta bordet för oss? För att nu har vi ett från Mio, det är ett marmorbord. Men problemet är att med den nya soffan så kommer det här bordet vara för litet, så att då behöver vi mer ett rektangulärt bord. Så att med det här, vi kommer antingen sälja det så att någon annan som behöver det mer än vad vi behöver det kan få det. Eller så ska vi testa och se om det får plats på balkongen i den nya lägenheten. Men jag tror att det kan vara väldigt för stort. Men jag tänker att vi ska testa först och se. Annars så säljer vi det. Och sen ser det också så att med ett soffbord, jag vill inte bara att det ska vara snyggt, utan jag vill att det ska vara alltså användbart. Vi äter ändå rätt ofta i vardagsrummet. Och då vill man ju liksom kunna ha maten på bordet liksom, och att det ska vara en bra yta och så. Så att vi vill liksom inte ha typ ett tvådelat soffbord och sådär. Och dessutom så vill inte jag liksom att soffbordet ska vara en stor pjäs liksom, att det är maffigt och sådär bastant. Det vill inte jag, utan det ska ändå vara lite diskret men ändå väldigt snyggt, om ni förstår. Så då hade jag hittat ett bord, det var glas och så var det svarta kanter i metall eller vad sjutton det är. Och det gick för typ 8-9 tusen. Så jag bara, nah, jag vill nog inte lägga 10 tusen på ett soffbord. Alltså ni fattar inte hur mycket jag googlade runt för att hitta såna här soffbord som var liknande fast billigare. Och då hittade jag ett för 4 tusen. Så liksom typ halva priset än den första jag hittade. Och det var på Ellos. Och det sjuka var att det var bara en kvar när jag beställde. Och jag bara, nej, jag ska ha den. Jag köper den nu, för att annars så kommer den inte komma tillbaka säkert. Så vi köpte den och ja, det var ett sånt bra beslut, för vi är skitnöjda. Ramen, den står där för er. Det är en svart
svart ram där. Och glasskivorna har vi lagt under våran säng i kartong. Men jag lägger in en bild här så ni får se hur det ser ut. Alltså riktigt, riktigt snyggt, så att det är två våningar på. Jag har velat ha ett sånt så här tvåvåningsbord. Men då har det varit så att vissa bord jag sett att undervåningen har varit ända ner vid marken, medan den här är lite upphöjt, så att det är några små ben där nere, om ni förstår. Så att det kommer bli riktigt snyggt och ha lite så här prydnads, böcker och såna där saker där. Jag har också blivit otroligt besatt av kristaller och stenar. Jag tycker de är så fina. Jag tror inte liksom på, vad säger man, jag tycker bara de är fina, det är därför jag köper dem. Så att då kommer jag inreda med såna. Och så med lägenheten kommer det vara basic i grunden, men sen kommer jag lägga in massa färgklickar. Så jag ser jättemycket fram emot att typ köpa kristaller och ha liksom som dekoration. Alltså så snyggt. Men i alla fall, nu ska vi gå in på de här sakerna. First thing, jag köpte på Servera. Älskar den butiken. Detta är liksom som en vas typ från Carolina Gynning. Den ser ut så här. Den finns i två storlekar, jag tog den större för att jag tänker att jag ska ha den typ i liksom ett fönster typ i sovrummet, eller ja, jag tänkte specifikt i sovrummet. Och så kan man ha såna där typ växter, ni vet, som alltså det finns såna som nästan ser ut som typ fjädrar, jag vet inte vad de heter, och sen finns också såna där bunny tails. Så att jag får se vad det blir. Men något kommer det bli i den här, av sån växtaktig grej. Och den här kostar 349 kronor på Servera. Och som ni ser så är det liksom en fjäril här. Så då kan man liksom sätta de här pinnarna lite här och var. Har man bara en vanlig vas som inte har någonting så här, så kommer ju alla de växterna sitta här liksom. Och det är ju inte nice, utan man vill ändå inte att det ska vara lite utspritt. Så att det är det den här gör, att de blir lite utspridda i vasen. Vissa av de här sakerna kan ni ha sett, typ, för vi var på Ikea någon gång och då köpte vi några saker. Men jag tänker att jag tar med dem nu utifrån att någon inte har sett dem. På Mio var vi, för då var vi också och kollade på en soffa någon gång. Och då kollade jag samtidigt på lite kuddfodral, de hade rea på kuddfodral. Så då passade jag på att köpa. Så att här har jag massa kuddfodral. Vi har det här som är, alltså det är en typ av blå färg, alltså det är superfint, pastelligt. Och så har den typ lite alltså cirklar som mönster på. De här kostade 9 kronor på rean, så att jag köpte två till. Är det så att jag sen kanske inte känner att det kanske var så bra, så kan jag sälja dem. Så att det inte, it's not a big problem. Och jag köpte även två i den här brunaktiga sammetsfärgen. Jag gillar ju verkligen att på beige och soffor så har man en mörkare beige eller brun färg på kuddar. Så det tänkte jag. Jag får se hur det ser ut sen när vi väl har soffan. Men jag köpte dem i alla fall. Ja, det är svårt att liksom se fan jämfört med hur det kommer bli på soffan när man väl kommer hem. Men vi får hålla tummarna på att det blir bra. Sen på Lagerhaus så köpte jag de här supersöta korgarna. Eller nej, inte korgar, vad säger man? Lådor som man viker upp så här. Så är det liksom en plastlåda. Jag vet inte om den är rättvisa i färgen, men det är en jättefin ljus lila färg. Och jag köpte den även i den här färgen. Så det blir väldigt fint tillsammans. Och det här tänkte jag ha i badrummet. Så kan man typ ställa produkter och sånt i. Jag tycker att det blir en jättefin detalj. Sen på Ikea så köpte jag ett set med några minivaser. Alltså så fruktansvärt söta. Så då har vi den här, ljusrosa. Och alltså det här var jättebilligt. Det kostade typ 150 spänn eller någonting. Jag kommer inte ihåg, men ungefär. Och den här som är typ lite gröngul. Jag vet inte hur bra den syns i kameran. Och sen så den här lilla blå. Alltså det här kommer bli så fint. Så jag ska visa er. Jag köpte lite fake blommor till dem. Vi har två olika. En som är den här som har lite små rosa blommor på. Och en som ser ut så här. Så att om ni liksom tänker det här, så kan man ställa typ i, ja, men i badrummet. Man kan ställa på köksbänken. Alltså jättegulligt verkligen. Så de här är jag så nöjd över. Sen ska ni få se här. Den här köpte jag också på Servera och jag har tittat på de här så länge. Och det är en vas som är helt himla fantastisk. Den finns i olika storlekar. Så att jag köpte den stora nu. Men det hade varit så fint om man typ hade den här stora och sen så en liten bredvid typ. I en annan färg.
Jag köpte den här ljuslila. Den heter Ball Vase 20 cm lilac. Ja, från Servera. Och den ser ut så här. Nu vet jag heller inte hur bra färgen syns i kameran, men det är en ljus lila färg och den är då matt. Jättefin, och tänk då liksom så har man blommor som sticker ut här. Så fin, man kan ha den på köksbordet exempelvis. Och sen till den sista saken. Alltså den här. Åh, det kommer bli så himla mysigt. För att som jag då nämnde förut och jag nämnde tidigare, så kommer vi ha en balkong i nästa lägenhet. Den kommer få inglasad. Så att vi kommer även kunna sitta här på vintern. Vi kan köpa liksom en infravärme så att det blir varmt där ute på vintern. Och det var typ någon gång när vi var och kollade på... Jag tror det var taklampor var vi. Och då stötte jag på det här och jag blev så kär i den. Frågan är om jag ska plocka upp den här, för att den ligger verkligen väldigt bra nedpackad nu. Och den är inte ens monterad. Ja, nej, men jag tar och visar en bild. Det blir nog lättast för alla inblandade. Jag vill inte förstöra den heller. Men det är en fotogenlampa från Skeppsholmen heter märket. Karlskrona lampfabrik. Och den är rosa och mässing. Helt himla fantastisk. Den är i den stora storleken. Så att den är typ så här kanske. Ungefär. Jättefin. Så den kommer vi ha på balkongen. Och så har jag köpt fotogen till det. Så kan man sitta och ha den igång när man sitter där ute. Så himla mysigt. Och den fanns en massa olika färger och storlekar också. Så att ja. Så det var det jag har köpt till lägenheten so far. Och jag hoppas att ni kanske fick lite inspiration. Jag tycker det är kul att dela med mig med liksom min vision. Min vision för lägenheten. För jag vill ändå liksom inte ha ett basic tråkigt hem. Ta mig inte för mina ord, men ni förstår vad jag menar. Så att jag vill liksom få in färg. För jag älskar ju färg. Alltså det har ju blivit my jam. Så då vill jag få in lite roligt så. Så ja, jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!